Sen. Och det är plast detta, ja, det är rull. Ja, och det är många som har planer på det. Jag kör ju på strax under stålplan. Ja. Thank you.
på byggen och jag har sett det. Ja, alltså den ligger där. Ja, ja, den fortsätter att ligga där. Ja, men den går inte tillbaka så, för man måste styra tillbaka. Ja, ja. Nej, ja. Ja, men det var nöjd. Ja. Nu ska du få din väska tillbaka, Morgan. Jaha, just det. Fjärdsvägen är så stor, vet du, så det slår i här. Så du vet, det plöjer ner. Mm. Så jag klippte av de här 5 mm. Mm. Ett ögonblick. Ja. Jo, det här är vitsigt det här med att bryta den här trottelkatten. Titta här när jag går nu. Ja. På twisten, kast med liten boll, vill jag se. Det är inte riktigt. Ska vi se hur det går här? Här var det blåser. Det blåser jämnt. Händer det något? Nej. Men när det är alltså så där blåser så skyttigt så är det för känsligt på skeppen.
Ja, den går ju någonstans.